Vi ska fortsätta prata om detta här i studion tillsammans med Oskar Jonsson som är doktor i rysk krigföring vid Försvarshögskolan. God morgon och välkommen, Oskar. Mycket har hänt bara de senaste timmarna. Hur skulle du kommentera situationen nu? Nej, det ser väldigt allvarligt ut och det är viktigt att minnas att erkänna Donetsk och Luhansk, det hade man kunnat gjort egentligen utan en enda trupptransport runt gränsen till Ukraina. Det man gör då är att man egentligen tappar det pågående inflytandet man har över Ukraina via Minskavtalet som ändå lovar någon form av decentralisering i Ukraina. Så att vissa har ju sett det här som hopp, med lite hopp och säga att men nu tar det slut, nu räcker det med att man får införliva de här två rubrikerna. Det tror jag är felaktigt tyvärr, utan det här är snarare starten på någonting annat. Starten på vad? Det mesta pekar mot en ny militär invasion. Jag tror att det man måste förstå är att det här erkännandet löser inget av de två övergripande målen som Ryssland har. Det ena är liksom säkerställa inflytandet av Ukraina, utan republiken hade man redan koll på. Och förändra den europeiska säkerhetsordningen. Egentligen vem som bestämmer över staters säkerhet i Europa. Och där har inte väst vikt sig alls. Vi känner igen det här agerandet från 2008 och det Ryssland gjorde i Georgien. Också, ja. Där man erkände utbrytade republiker och skickade dit också någon form av fredsbevarande trupper för att liksom säkerställa rysk befolkning. Mm. Den förevändningen att skicka dit fredsbevarande trupper, hur ser du på den? Nej, men den är ju lövtunn och det har vi sett de senaste dagarna att man har arbetat väldigt hårt med att fabricera olika typer av bevis som har varit väldigt, väldigt enkla att falsifiera. Alltså, det har postats videor när ledarna säger nu ska vi evakuera som metadatan visat med flera dagar gamla och så. Mm. Ja, men på något sätt så sker ju de här då uppdiktade varianterna, eller ja, rena lögnerna, inför öppen ridå. Man är nästan ärlig med att så här, ja, vi tror inte ens på att ni kommer tro på det här. Nej. Men är det liksom en del av strategin också? Nej, men jag tror att egentligen så är skillnad på vad vi i väst ser och vad vi läser i vår information medan man i Ryssland, bland den ryska befolkningen, har en väldigt, väldigt stort stöd på att det här är NATO och Ukraina som har skapat den här krisen. Endast 4% av ryssar i den senaste undersökningen jag har sett tycker att det är Rysslands, det ryska ledarskapets fel att vi har den här krisen. Mm. Vi ska säga att vi har nya bilder här ifrån östra Ukraina. Det är nyhetsbyrån Reuters som har tagit om färska bilder alltså. Men apropå det här med liksom den ryska strategin också, att man då målar ut Ukraina som ett hot. Mm. Som du säger, vi i väst då förstår att det inte är så, men det är en sanning på plats. Ja, men i talet som Putin höll igår så var ju väldigt noga med väldigt många saker. Han sa ju att alltså, Ukraina kan ju skaffa kärnvapen, de är på väg att invadera Donbass, de är på väg att återta Krim till exempel. Men många av de här sakerna är väldigt, väldigt enkla att falsifiera. Mm. Och han har också sagt att det pågår ett folkmord där och att Ukraina beskjuter ryskt territorium, vilket är såklart det sista man skulle göra när du har liksom 180 000 man på andra sidan gränsen. Mm. Omvärldens reaktion har vi sett dels via Twitter, också i FN igår. Vi kan väl lyssna på vad USA:s FN-ambassadör hade att säga om de här fredsbevarande trupperna. He has since announced that he will place Russian troops in these regions. He calls them peacekeepers. This is nonsense. We know what they really are. Mm. Men här kommenteras det ju nonsens, men vad mer kan omvärlden göra nu? Nej, men nu så har ju USA lovat att komma ut med sanktioner, men det verkar också vara en tvåsteg eller kanske trestegsraket. Att tidigare men sagt, nu har vi enat Europa och USA kring ett substantiellt sanktionspaket. Men det verkar man inte gå hela vägen fram med bara för att man erkänner de här republikerna, utan man måste ju också, eller man tänker ju att man sparar fler sanktioner till mer eskalation. Så jag tror att man kommer börja med ett del sanktioner för att egentligen skicka signalerna att det tycker är oacceptabelt och se om det förändrar kalkylen. Precis, för de här sanktionerna riktar sig då mot utbrytarregionerna, så det blir ju symbolpolitik. Jag kan inte tänka mig att USA har jättemycket handel just med Donetsk och Luhansk. Nej, precis. Utan det är ju precis som vi såg med Krim, att allt som har ekonomisk aktivitet där förhindras. Utan det är väl frågan om det blir något mer mot ryska ledningen till exempel. Mm. Vi hörde Ritva Rönnberg som var med oss från västra Ukraina, från Lviv, berättade att
man från Ukrainas håll har varit i kontakt i samtal med Turkiet och bett om hjälp från Turkiet. Mm. Varför Turkiet? Blir inte det komplicerat med tanke på Erdogans relation till Putin? Mm. Turkiet är ju inkörsporten där till Svarta havet som ni ser förbanden, så att alla ryska och västliga sjöstridsförband måste ju röra sig genom Bosporen. Sen är ju också Turkiet NATOs näst största försvarsmakt ungefär och har egentligen närmast till Ukraina, men om vi pratar om luftövervakning och så vidare. Så de är en viktig spelare och de har ganska konsistent ändå liksom i tidigare skedet i Ukraina-konflikten ändå stöttat Ukraina och NATO. Sen finns det andra komplikationer med Turkiet såklart. Mm. Men Oskar, vad ser du för utveckling nu, bara de närmaste timmarna, dagarna? Nej, men jag ser en väldigt dyster utveckling. Jag tror att de här trupperna vi ser, liksom den största kraftansamlingen vi sett på 40 år, kommer man att använda. Och det har också USAs regeringsföreträdare sagt, att beslutet är taget, utskickat till befälhavarna på fronten. Och nu ser det bara ut som vi saknar den politiska förevändningen för det. Precis, och just nu pratar vi om det här röda området, liksom det här man har kommit in. Men vi noterar ju att Ukraina har omringat. Ja. Kan vi liksom tro att det kommer stanna här? Eller finns det liksom anledning att tro att det kommer bli mer storskaligt? Nej, jag tror att man måste göra någonting som gör det värt det risktagandet man tar. Om väst har lovat ett rejält sanktionspaket när man går över gränsen, då måste också operationen motsvara det. Återigen så är storleken på det vi ser just nu, det är helt det har vi inte sett på flera decennier. Så att som ni ser så ligger Kiev extremt nära gränsen till Belarus och de ryska förbanden, och det är inte alls ovanligt. Eftersom man vill ha en politisk lösning så vill man också inkapacitera Kiev politiskt. Och med detta sagt då, med tanke på vad Putin sa om Ukraina som land igår i talet, och som han varit inne på tidigare, att de ser det inte som en riktig nation. Mm. Nej, precis. Jag tror att egentligen så kanske man gör det, men nu har man bestämt sig för att liksom systematiskt underminera det, vilket man gjort det senaste året. Alltså Ukrainas rätt att existera som en egen stat. Mm. Flera världsledare har ju samtalat med Putin. Man har liksom försökt den diplomatiska vägen. Finns det något hopp till att diplomatin fortfarande skulle kunna förhindra en invasion? Nej, alltså det är ju alltid bra att diskutera, och det ska man fortsätta göra. Men bara exemplet att i förrgår så sa Macron att han hade fått ett nytt stormöte med Biden och Putin. Mm. Igår så kom Kreml ut och sa att det finns inga förutsättningar för dem. Vi diskuterar lite principer, och idag så egentligen ger man ett långfinger till hela den diplomatiska lösningen. Det visar den inställning det ryska ledarskapet har haft till diplomatin från början egentligen. Men om det inte finns någon diplomatisk lösning, alltså, då finns ju, vad jag förstår, bara en militär lösning på krisen. Men är väst, i NATO, i EU, USA beredda att ta till den? Nej, man har varit ganska tydlig från början att man inte kommer sätta trupp i Ukraina, vilket skulle i princip kunna leda till tredje världskriget om Ryssland och NATO skjuter på varandra. Så det tror jag både från ryskt och västligt håll kommer att vara väldigt noga med. Och Ukraina är inte NATO-medlem, och NATO-staten har sagt att vi har inget skyldighet mot Ukraina så. Nej, så jag hoppas absolut att det skulle gå att lösa på diplomatisk väg, men det ser väldigt mörkt ut. Det är ingenting i de politiska förhandlingarna som har på något sätt påverkat hur det ser ut på marken hittills, utan uppbyggnaden har fortsatt, förberedelserna har fortsatt. Så när, om du får säga, du tror att det kommer att ske en rysk invasion, när då i så fall? Jag vill inte se, men det jag kan väl säga är att man har ju lämnat de temporära baserna och börjat rulla mot gränsen på många olika ställen. Och det är ingen liksom långsiktigt hållbar positionering som man har. Så att det ser illa ut liksom, det ser dagar. Hur mycket motstånd kan Ukraina göra? Vi har sett att det har varit trupper, alltså västmakter har varit där och tränat upp. Och de har fått visst ekonomiskt stöd, visst militärt stöd. Vilket typ av motstånd kan man bjuda på? Nej, inte så mycket tyvärr. Det fanns, Ukraina hade 6 000 soldater 2014, och nu har de visserligen svält, och nominellt kan de ha 200 000. Men det är ju bara någon som håller i ett automatgevär. Det är inte det som ryska förbanden är, alltså sammansatta förband med artilleri, med luftvärn, som har samövat och genomfört storskaliga operationer. Sen så vet man aldrig. Man kan bedriva gerillakrigföring. Talibanerna gjorde det 20 år, och nu kontrollerar de Afghanistan. Så det är väl bara frågan om hur beslutsam man är. Men jag tror att det blir mindre än vad man kanske hoppas att det blir.
Men prata lite grann om tajmingen på när den här invasionen skulle komma, med att det på något sätt hängde på, alltså vilken tid på året, och att ja, det behövde fortfarande vara vinter för att man skulle kunna rulla in med pansar. Är det därför det kommer nu? Mm. Ja, alltså det har ju pratats lite om den här strategiska leran, men jag skulle säga att det är mer en taktiskt avvägande snarare än någonting som bestämmer det stora i det hela, utan det är ju ett problem som militära ledarna får lösa helt enkelt när man har bestämt sig för att gå vidare med en invasion. Vi har fortsatt kontakt med Ritva Rönnberg då, som är vår utsända på plats i östra Ukraina. Ja, det är verkligen en mörk bild här som Oskar Jonsson och med många andra experter målar upp inför framtiden, vad som kommer att ske. Ja, det får... Ja, absolut. Och därför finns det också en väldigt, väldigt stor rädsla här. Ukraina har ju lovat att försvara sitt eget land och... Det har skett en enorm, så att säga, upprustning av den militära förmågan, och till Kievs flygplats har det i stort sett varje dygn rullat in vapensändningar och militär materiel för att kunna stå emot och försvara landet. Tyvärr får vi se vad som händer här på den fronten. Mm. Och du är då alltså i Lviv i västra Ukraina. Har du märkt någonting att medborgare från de östra delarna av landet har börjat röra sig västerut? Kommer det folk till Lviv? Nej, det har inte skett. Men vi har haft kontakt med personer vi hade tänkt intervjua som kom hit tidigare, som har flytt från Krim. Och de är nu oerhört rädda eftersom de befarar att deras släktingar som finns kvar på annekterade Krim och i de ockuperade länen ska drabbas om de på något sätt, så att säga, talar kritiskt om Ryssland även i svensk TV. Så det är svårt att hitta dessa personer nu. Mm. Tusen tack, Ritva Rönnberg på plats, som fortsätter följa utvecklingen naturligtvis i Ukraina. Och också Oskar Jonsson, doktor då i rysk krigföring. Stort tack för att du har varit med oss under morgonen. Vi lär väl få anledning att ses igen de närmsta dagarna. Det lär vi. Tusen tack.